Tusen år är en imponerande tid. I år firar Skara stift 1000 år. Och just denna helgen så är det jubileumsdagar här i Skara. Alldeles strax här bakom ska biskop Åke Bonnier inviga jubileumsdagarna. Sedan fortsätter hela jubileumsdagarna med festligheter runt om i staden med till exempel konserter och föreläsningar. Kära vänner, dear all. I 1000 år har den organiserade kyrkan existerat i Sverige. Svenska kyrkan däremot har bara funnits i 421 år. Vi föddes ju som en evangelisk-luthersk kyrka i samband med Uppsala möte 1593. Men den organiserade kyrkan, som från början var romersk-katolsk, har funnits i 1000 år, även om den första biskopens närvaro inte direkt medförde en stiftsbildning med kyrklig organisation så som vi känner den idag. Därför är det med glädje som jag understryker att detta jubileum som vi firar extra mycket dessa 3 dagar är ett ekumeniskt jubileum.